Varenda jävla Jansson då? Nej. Hej! Kommer snart helt stressad, det är som att det är vårt fel att vi har suttit här. Ja. Om inget som helst. Brottades du med flaskan igår till? Ja, det vart lite brottning. Du vann. Jag vann ju igår, men han besegrade mig idag. Det brukar ju vara. 1-1. Här, han är den. Hej, välkommen. Hej. Vem är det som kommer in i vårt rum? Vem är det? Hallå, hallå. Står det som vanligt? Nej, har du fett det? Börjar jag stå. Jansson! Nu är han igång, han drog. Nej. Tja! Jansson! Han är ju sämt på datorer alltså. Nu så, hej! Hallå! Tjena, tjena. Man, vad är det för jävla skit? Vad händer? Jag vet att det är Discord, helt plötsligt ska jag bara ändra inhet, ljudenheter och ljudutheter. Det är sjukt, det är sjukt. Det drabbar dig varje gång. Ja, det är det här jävla fucking... Är det Bella som busar med dig? Tydligen inte läge att stöka nu, okej? Okay? Visst du att Tydligen spelar padel? Plus jag har en padelhall. Är du, heter du GTHZ nu, eller heter du ja. Fortfarande Gatches? Gatches. Ja, du måste byta tillbaks nu, Jansson. Heter du GTHZ? Ja. Mm. Varför det? Vet du hur han resonerar? Nej. Han ville inte byta namn helt, men han ville byta så att folk inte kände igen. Ja, igen, då har det bättre. Jag har inte hjälpt för 5 år. Har du blivit för känd nu? Det måste vara vårt fel. Ja, säkert. Ja, men kolla ratingen. Ändå bra, alltså. Ja, detta löser du galant. Bra, fan, vad rättvis jag är. Imponerad. Timma bara sitter där, ja, genomsnitt. Ja, så alltså bara talar där igenom. 39 poäng skillnad i rating alltså. Janne. Ja, hej. Hej. Hallå du, kommer du bara rätt in på mig för vi måste värma upp. Jag har till min mun, jag munsar så jag kan inte prata inom 5 minuter, eller efter 5 minuter. Va? Va? Ska vi ta en paus eller? Nej, ni får skoja. Jag kommer in och skojar sen. Ja, vi flippar lite. Men vadå, försvinner ditt munsår om 5 minuter? Nej, men jag försvinner. Har du smörjt in, eller? Hela... Ja, hållet. Har du salva hela huvudet? Killar man fått gun och grej. Var har du micken, då? Ollanet. Och det låter väldigt låg. Men jag ska ta den här med lugn. Ja, han har ju för fan munsalva i hela. Jävlar, grabbar! Knivar honom! De har bytt ut sig åt alla man köper, på helvete. Ja. Ja, men det kan du ställa in, alltså. Du slår dig på settings. Liksom. Har du det? Nej. Jag hade inte varit förvånad om folk hade kunnat göra sånt. Bomben är ner också. Det är där i. 11 HP. Var vi igång? 2 HP. Eller HS menar jag. Åh, oh, helvete. Jag gjorde 97 en 4 på handen. Bravos! Bravos! Jag kan inte prata, men jag kan smälla. Japp. En död lång. En i UG. En i lekplatsen. En jävel UG. Åh, oh, en vid fontän! Aj, aj, aj! Men är det munkrämen som ska liksom smälta in i munnen, eller? Yes. Yes. Hur blir det i munnen? Han sitter med en jävla sån lipsylpinne i munnen. Åh, oh, en död för långa! Hallå? Högerklicka på namn ute i Discord så är det en sån volym 25. Jag hittar den nu. Jag hittar nu. Sen ta ner Marley på 20, det är lagom. Jag hittade nu, sa jag. Fan vad låg mitt spel. Var du för bubblar där vid ditt, vid din bu... Är det vad han tänker på, den där 20 bubblar? Bubbla? Vad fan gör du? Jag tänkte att han hade roterat. Men du, han... Vad fan gör du? Du får höja ljudet i spelet eller något. Ja, jag satt och gjorde det samtidigt som jag hoppade. Precis när han klampade så gick du därifrån. Vi sa dygen. Kan vara att jag som stör oss och sorry. Är det vad han tänker på den där 20 bubblorna? Ja, tänk gärna jag för. Det plötsligt blir det VM-final här. Det var mitt. Skit, jag har fått 2. Ja, men då snackar vi in game här den efter. Sorry. Vad sliktar du in i vägen på? Bra, de har 30 år på de sista 2 alltså. Alltså, snälla du, vi frågasätt aldrig mina fix. Det är det sjukaste att med dem alltså. Får du 11 i FB? Ja. B-site. Det är där vi är, va? De är ute, va? Oh, jävlar!
Tim! Oj. Jo, du! Va? Nej, jag missade mitt skott. Jag missade mitt skott. Och han märkte inte ens dig. Fan också. Var är AK'n? Vad fan? Laggar inte det? Nej! Jävlar vad han laggar! Är inte ABC det tror jag? Sista ABC där, längst bort till vänster. Ja, ja. Nej, 81! Wallah! Wallah here! Jag måste sitta på ditt huvud. Wallah here! Wallah here! Wallah here! Wallah here! Oh, 2 UG, kommer upp! Wallah here! Anna Elfaye! Är det de två från Hipp Hipp va? Ja. Ahmed. Och Ahmed. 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 Anna Elfaye. Ja, det var insåg vem fan är bäst med dem. Ja. Ahmed. Anna Elfaye. Anna Elfaye. Står hon där i kalkbrottet. Just det, ja. Åh, jävlar som han tog mig därifrån. Vet om att det inte är okej om inte du är med på det. Det är han bollan. Är han i Fnatic? Det är han som halvbrorsa. Är det hans halvbrorsa? Du klarar. Ah, kolla han, Jansson. Jag tror jag är ens, mannen. Boys. Känner till han gatches, va? Ahmed och Ahmed kunde ni heta. Ahmed, Ahmed. Ska vi köra en omvänd orma nu då? Ja, hur gör man då? Följ efter mig. Och så skallar vi. Vad ska vi? Då kan vi veta det. Ja, vi ska upp UG nu. Akta rygg nu. UG! Okay. Amen. Och så fortsätter ni. Jobbigt av Toa, upp på lång. Huvudet är det som biter hållet, vet du väl, Malin? Mm. Oh ja. 78-1, upp. King till... Skjuta mig i stövlarna. Ahmed. Elion. Så wunderbar med olika dofter. Alltså de hade fan inte kunnat göra de skämten nu. Nej, det sa vi ju också. Wunderbar med kebab och falafel in i den jävla stridsvagnen. Jag är uppe i sajten om vi kommer. Oh. Den är UG. Ahmed. Död UG. Ahmed. Ahmed. En kommer toalett. Vad fan gör du? Nej, jag hann inte komma ikapp honom. Han sprang förbi mig precis när jag... Ahmed! Valla ju! Vi får bara kalla hund för det. Balla här betyder kom hit. Mitt kött balla här! Balla här! Intro till Ahmed Ahmed. Okej, jag ska bara höra denna. Vad bra är du, Danny? Den var vass. Där spelar du. Kom han. Nej, det var ju dött. Han kom från där, ja. Tio sek. Kan jag planta här? Ingen problem. Han, alltså. Den låten ska vi ha när vi rusar. När vi rusar B nu. Och då rusar vi B så slår vi igång den låten. Kom nu. Kom igen nu. Vi väntar av sjukt bra. Mitt fokus. Va? Ah, du sköt i kam. Båda brummar, exakt.
jag dinkar ju han. 20 igen hit. Jag gjorde en nada. Känslan när man dinkar när de inte dör. What the fuck? Abbe, säg det. Kör mot två nu. Det här är jag uppe. En uppe. Han drar en luring. Han är lagad, Danny. 15 HP. Pika inte. Spela pistol bara. Pistol. Åh, så rutinerad. Verkligen. Så jävla fin. Känslan när man klatschar en runda. Asså. Nej. Ah! Oh. Vad ska jag förlora runda på det? Vad fan händer? Aktar vi tunnorna sen. Nej. Men hur kan inte jag träffa honom? Sitta på... Jag är inte... Upp där, jag. Ovanför den sitter pappa. Vad är det för jävla pool? Ja men mannen, vad är det för... Har du sett den pool sen innan eller? Jag kan släcka den. Alltså det lutar så mycket bajs här inne. Frida, vad fan har du sysslat med? Fan vad det lutar. Landskronas. Uge, eller vad säger du? Botten. Botten? Niv. Håller på oss. Nej! Han vänder sig! Vad var det en matchen? Vad fan gjorde du med den matchen? Det måste vara han som kom på monster som så. Han är bakgrunden! Han är till bakgrunden! Jag vann ett headset. Man, det är det jag har hemma. Det är sämsta skit som finns. Plantronics Rig 500E Esports Edition. Syn att du har extra fire. Fy fan, vad ska du med det skitet till? Fan, jag vill ju ha en kniv istället. Oh. Någon som vill köpa. Ja, skriv en kommentar om ni vill köpa Malis headset. Ni får lov att buda. Buda. Jag ska överlägga med min sambo lite. Ja, gör det. Det luktar bajs i hela lägenheten. Ja, yes. Alltså, hon kom in i rummet. Det luktar så mycket bajs. Nu måste ni gå och kolla blöjan. Jag kommer snart. Hej. Hej. Vad var bajslukten? Det vi kom fram till är att Frida har bakat bullar. Men det är inga bullar jag ska smaka på. Om det lutar så. Frida, ska du komma? Vilka bullar har du bakat? Kom. Rövbullar, kan du komma? Rövbullar, eller vad sa hon? Varför lukar det bajs? Du fan luktar bajs, du. Va? Jag blir rövbullar.